10 upphöjt till x lika med 0,01. Jag gör om högersidan till en tiopotens. Så exponenten ska vara 1,2. Eftersom att det är 0, så blir det minus 2. Och Här har jag då 10 upphöjt till x lika med 10 upphöjt till minus 2. Det betyder ju att x ska vara lika med minus 2. där.